Hallå! Välkommen till Madde på jobbet. Här är min arbetsplats. Här står jag många timmar varje dag. Här står jag. Hörde ni det? Jag sitter väldigt mycket på möten, så när jag är vid skrivbordet så försöker jag stå så mycket som möjligt. Och det är en uppmaning till alla er som också är kontorsråttor som mig. Har ni ett höj- och sänkbart skrivbord, upp och stå. Finns många hälsofrämjande. Det är hälsofrämjande att stå och jobba. Kroppen är inte skapt att sitta. Så har ni förmågan att stå, stå. Ett tips är att höja skrivbordet när man går hem från dagen. För då börjar man i alla fall dagen stående. Jag ska jobba en liten stund till. Sen så ska jag skynda mig hem. Byta om. Och möta upp Maria och vi ska ta en cykeltur. Jag har stått här och haft sån ångest idag. För att det har vräkt ner. Det har verkligen vräkt ner utanför fönstret här. Och jag har stått och haft sån ångest och tänkt så här, är det idag som det ska avgöra om jag är en solskenscyklist eller inte? Men nu är det uppehåll. Uppehåll. Så peppar, peppar. Jag har inget problem att cykla när det regnar. Men att ge mig ut när det regnar. Det jag tar emot. Men jag hoppas det håller sig. Ja, vi får se vad himlen säger när jag kommer ut. Men jag måste jobba en liten stund till. Men vi ses på cykeln om en liten stund. Ladda med lite energi. Jag kommer från jobbet. Jag har ätit mellanmål. Men idag är en sån här dag som man absolut kunde köra slut på energi. Kolla vilket paket man har fått från Enervit. Lite foldrar. Gel. De här är alltid med GT-tabletterna. De är grymma. Premiär på däckbyte längs vägen. Det gick. Lite krångel hade jag med innerslangen. Och pumpen. Men det gick bra. Jag känner att jag måste äta bättre om jag ska ut och cykla efter jobbet. Jag brukar ha svårt att äta. Om jag ska... vänta. Jag har svårt att äta när jag ska träna. Jag brukar må illa. Men cykling är något helt annat. Så jag ska prova att äta ordentligt innan jag cyklar. Och inte bara få i mig någonting lätt.